Jag skulle aldrig beställa bara öl. Katsi Vital håller längre. Hej, det är jag som är Bernard. Vet du vad som blivit ännu effektivare mot smutsen och ger ett skinande resultat utan eftertorkning? Nya Ajax, såklart. Salve, questo è il cappuccino di Nescafé. Cappuccino har druckits av generationer italienare som älskar det goda i livet. Nu kan du göra cappuccino hemma på ett ögonblick. Häll bara innehållet i en kopp och fyll på med varmt vatten. Un cappuccino delizioso. Nescafé cappuccino. Gjord på stark kaffe och mjölk. Precis som i Italien. Adesso, il miglior caffè italiano. Lo fai tu. Innehåller det godis dina barn äter vitaminer, näring och fiber? Lasse? Den här gör det. Dole, ett bättre mellanmål. Onsdag. I'm gonna confront Roger. It's not a good idea. The guy is dangerous. I'm sure Lococo's not gonna hurt ya. Just as sure that these guys will. It's your call, Buckwheat. Now they want what we have. You scum, Coco. Shoot them, you're gonna have to shoot me too. Wise Guy, onsdag klockan 20 på TV3. Att dricka och köra, en dödlig kombination i nattens hetta ikväll. Sorry. We couldn't save him. That Jeffress boy ain't nothing but a reckless show-off. That wouldn't be what I think it is, would it? Robbie, don't try to protect your friends. Who's dad's? Daddy give you moonshine. Poison moonshine for me? Are you crazy? I nattens hetta, ikväll klockan 22:15. Nya, mjuka bliv, fräscht till sista droppen. Vissa tandborstar kan ge ditt tandkött en hård omgång. Därför har Aquafresh gjort en helt ny, effektiv tandborste. Den kan fjädra så den är skonsam mot tänder och tandkött. Aquafresh, en ny generation tandborstar. Pröva den! I blommans krona utvecklas näringsrikt nektar. Respons shampoo med nektar ger en skyddande balsameffekt så ditt hår får ny styrka och en vitalitet som syns. Var rädd om ditt hår. Det är en del av din personlighet.
gäller att dricka och att ha kul. Tyskarna var övertygade om att de skulle vinna. Unser Boot. Äventyr, gemenskap, långtråkighet och bara. Scheißzerstörer! En flytande mardröm där ofrivilliga passagerares liv står på spel. Det var deras farligaste uppdrag någonsin. Da müssen wir durch. Das ist die Situation. Så hände katastrofen. Och den verkliga kampen började. Kampen om att överleva mot alla odds. Ubåten tisdag klockan 20 på TV3. Har du ett gott hjärta? Han har det, hon har det, de har det. Av grädde gör vi den finaste glassen. Smaka en bit av Cornettos krispiga nötter och choklad och du upptäcker ett gott hjärta av grädde. Hur får man kläderna rena utan att bleka färgerna? Helt enkelt genom att använda nya Ariel Color med det unika Color Plus-systemet. Ariel Color tar bort även de tuffa fläckarna som vanliga tvättmedel har svårt att klara av. Och det nya Color Plus-systemet hjälper till att hålla färgerna fräscha tvätt efter tvätt. Bara Ariel Color tvättar kolorent. Som fuktar huden på ett naturligt sätt och ger den ny näring. Dag efter dag, dusch efter dusch. Palmoliv duschkräm, näring för din hud. It is my boy. Why's your name last on the door? I have no time left, Miss Guilford. I am dying. Did you ever consider getting involved with someone you work with? Did you really throw $1 million out a window? Your mother and I have decided to get a divorce. And we want you to be our lawyer. Skilsmässa, torsdag klockan 22 på TV3. Nästa söndag. CC Blue. Ta-da! Hi, I'm Hillary Whitney. Be sure to keep in touch, CC, okay? Well, sure. We're friends, aren't we? That is the glory of love. Merry Christmas. Next. CC Bloom, don't you recognize me? Ah! Do you think I'm really, truly talented? I think you're truly talented. But enough about me, let's talk about you. What do you think of me? Bette Midler och Barbara Hershey i Stränder nästa söndag på TV3.